Ja, vi har ett dygn på oss att få henne att erkänna, sen är det kört. Ja, så vårt jobb är att sabba hans äktenskap. Fan, vi har ju bara en enda misstänkt, eller hur? För det efter det. Så det är någonting som inte stämmer här. Vad var motivet i familjen Hartmans fall? Varför dog familjen Hartman? Motiv? 20 miljoner, det var motiv när jag gick på polisskolan. I bägge fallen var offren förgiftade med botulinum. Vi har alltså med samma mördare att göra. Vid båda fallen har gärningsmannen återvänt till brottsplatsen. Linda hade ju rätt hela tiden. Hon visste intuitivt att vi var ute efter fel person. Vad fan snackar du om? Någon som ville dölja den förgiftade maten. Vi utreder mordet på Greger Sten. Han dog av botulinumförgiftning, säger det dig någonting? Tror att det är så jävla korkad att jag går omkring och mördar mina grannar med botox? Det finns gott om korkade människor. Fan, håller du på med? Du går in och förhör henne. Trycker på alla hennes ögon. Jag ska gå in där och sparka på någon som redan ligger. Varför utsätter du mig för det här? Därför att jag måste ha ett erkännande.